Ja, vi kommer. Nu är det elever som väntar på mig. Jag heter Remka Karahmetovic och jobbar som husmor och internatansvarig på byn. Jag har jobbat som husmor i 22 år. Hallå! Hej! Förlåt att ni fick vänta lite. Och här är några elever som bor i det här huset som jag har bett att få berätta lite hur det är att bo på internatet. Förut hade vi en tjock-tv här och så hade vi Super Nintendo, så då brukar vi spela mycket sånt. Nu har den borta och så har vi fått en ny rumskamrat och han har med sig fiol och gitarrer, så det kan bli jättespännande som helst. Annars så har vi Uno, det är vi väldigt bra på. Det känns som att Remka typ magiskt hade parat ihop oss som bodde här. Ja, det var ju någonting jag var rädd för när jag skulle komma hit. Jag bara shit, för att jag är lite gammal typ. Så jag kommer alla vara så här precis att de har flyttat hemifrån första gången. Men så var det ju inte alls, det var ju tvärtom. Jag är ju typ barnet här i huset. Så det är ju just i det här huset. Ja. Ja, nu är ju blomman gått i dvala ganska ordentligt eller död. Men här bor jag. Så. Det är allt man behöver. Liten... Där vattenglas. Ja, de här brukar stå i badrummet, men nu har det ju hamnat här så länge. Så blir det ibland när man bor ihop. Då finns det inte plats på toaletten, så då får man borsta håret i. Om man nu borstar håret. Hyllor. Och där. Det är nattduks... Oj, förlåt, ska vi inte... Nattduksbord. Med... Ja. När jag inte orkar vara i allrummet, utan vill sitta ensam på datorn eller... Göra tarotkort brukar jag lägga här. De har jag här. Och så brukar jag ta ett fotbad ofta. Det är som jag sitter här och så varm med kudde, te och tarotkort. Ja, och så månen som kommer in där ifrån. Ja, det är fint. Mm. Mer behöver man inte. Det som jag har upptäckt här, det är att man inte behöver så mycket. Man behöver inte så mycket plats. Alltså det är inte så mycket plats att röra sig på här runt omkring heller. Jag tänkte kanske, ja men det är ganska nära till Järna, så jag kommer spendera mycket tid i Järna. Men alltså jag rör mig inte så mycket längre bort än till sjön. Så det är ju alltid fullspäckat schema fast vi bara rör oss på 2 kilometer. Så det kan man ju förvänta sig nästan. Ja, nu går vi till Solåker. Det är det här. Korridorboende. Och den är ju ett par hundra meter längre bort än de här små villor är. Synd att det inte är lite finare vädret. Det är så grått. Och det ser så skitigt ut när det är så här. När det är sommar eller när det var vinter. Det är så vackert att vara här. Hej! Eftersom jag är ansvarig för internatet, då är det främst om att man får be mig om man behöver hjälp med att åtgärda kanske lite några fel, om man behöver hjälp med städmaterial, om man behöver hjälp att jag visar dem eller berätta om internatet, eller man egentligen kan man fråga mig om allting. Ja, då går vi in till Solåker. Och det är ju ett korridorboende som sagt. Och det är ju 3 korridorer. Den är ju uppdelad i 3 korridorer. Det är inte bara ett enda korridor. Och i varje korridor finns ett kök, badrum. Men sen är det gemensam tvättstuga för allihopa. Och varje korridor har eget ingång. Ja, här är ingång för den här korridoren. De som bor på andra sidan huset, då har de eget ingång. Och de som bor på övervåningen, så är det lilla dörren upp. Hallå! Hallå! Är ni hemma?
Titta vad bra. Ja. Jättekul. Det är jätteroligt när ni är flera. Alltså. Jo, men det är bra att bo på korridor. Jag tänkte att det kanske skulle vara lite jobbigt. För att jag är en sån person som gillar att vara ensam och så. Men man kan verkligen vara ensam om man verkligen vill. Och man kan vara med folk om man verkligen vill. Och det som är så skönt med liksom att man kan bara stänga in sig på rummet. Och så är det liksom... Och så är det ditt lilla space. Och sen så hör man att det är något som skramlar i köket. Och så går man dit och så sitter man och snackar med någon ett tag. Så det är jättenice. Ja. Nej, men det är ju det du säger liksom här. Men att det finns ju också möjlighet att typ vara så pass social man vill. Och typ hitta på roliga grejer och sånt också. Jag tycker ändå vi är ganska duktiga på det. Och ha lite filmkväll och sånt i soffan. Och typ laga mat och sånt tillsammans. Så att så här... Det är ju väldigt kul om man vill så här, bara lära känna nya människor och så också. Ja, men det är också ett bra sätt att lära sig anpassa sig till folk. Det här är första gången som jag typ flyttar hemifrån eller vad man säger. Och hemma så är det lite enklare att så här lämna disk i diskon och man får gå upp när man vill. Och man kan gå och lägga sig när man vill och veta att man inte stör. Men här så måste man ändå tänka på att så här, ja, man bor ihop med många andra och måste liksom, ja, men anpassa sig. Och jag tycker att det är ganska nyttigt att lära sig det. Men också inte bli helt lämnad till sitt öde. Alltså, jag kommer ju inte dö. Jag har ju massa kompisar här. Så fort jag inte dyker upp på frukosten så kommer de ju knacka på dörren. Och det är ju liksom, det är väldigt fint att få utveckla de vänskaperna. Här på skolan. Men också att bo så nära andra unga människor gör ju att det blir en väldigt bra social grogrund. Skapa vänskapsrelationer liksom. Så jag tycker att det är jättemysigt att bo så här socialt. Ja, vi är ju 5 personer. Men då brukar det bli att, ska du laga mat? Nej, då gör jag det också. Så kan vi göra varandra sällskap. Så jag tycker man lär känna de man bor med på ett helt annat sätt än de man går i samma klass om. Ja, verkligen. Man lär ju känna alla, men det blir, på, liksom, det blir på ett helt annat plan. När man bor ihop. Det blir lite mer fördjupat liksom, eftersom att det är väldigt många mer timmar man har ihop. Liksom. Precis. Jag tror inte man ska stressa så mycket över det här valet. Att även om man har önskat någonting så blir det ändå väldigt bra. För det är en helt annan dynamik i korridoren jämfört med huset. Men det är fortfarande väldigt trevligt och mysigt. Det är fortfarande internat. Så även om man kanske inte får det valet man önskat så det är inte hela världen.